Okej, hej och välkomna till Curanova TV. Och idag är det jag, Karl Mårtensson, som ska hänga med er i en dryg halvtimme. Risken är att det blir lite längre när jag får ordet. Jag ska försöka hålla mig kort och koncis och försöka hålla mig till ämnet. Och jag kommer försöka ge utrymme till lite frågor på slutet också. Och idag ska vi prata om motivation och engagemang. Ett av mina absoluta favoritämnen. Vi har också med oss min trogne vapendragare. Anna Johansson, känner du för att presentera dig? Absolut, det kan jag göra. Anna Johansson heter jag och som sagt, och jag kommer att finnas med här på chatten och försöka fånga upp era frågor. Jag sitter strax utanför Jönköping. Det kan ju vara trevligt att veta var man finns också. Så ja, grip era frågor så lyfter jag upp dem till Kalle när han ger ett tecken till det. Tack så mycket, Anna. Perfekt. Och som sagt, jag heter Karl Mårtensson och jag jobbar på Curanova. Jag jobbar i Halmstad och jag jobbar med att coacha deltagare i Halland, Halmstad, Falkenberg och Varberg främst. Men jag coachar också i Jönköping. Så att jag ingår i Jönköpingsteamet också. Så att det är i Halland och Jönköping som jag jobbar mest. Och jag har väl jobbat med den här typen av frågor de senaste 15 åren i alla fall med arbetsmarknadsfrågor. Jag har jobbat med kompetensförsörjning, rekrytering och annat. Jag har coachat och utbildat under en ganska lång tid och tycker att det är fantastiskt roligt. Men jag har också varit arbetslös, arbetssökande. Så jag har ganska bra koll på hur det känns och jag vet att inte det är asroligt alltid. Jag tyckte att det var riktigt jobbigt. Jag känner igen de här tankarna och funderingarna man har på, man är osäker på vad som ska komma i framtiden. Man börjar tvivla på sig själv och så vidare. Så att jag har legat på soffan och stirrat upp i taket och undrat vad det ska bli av mig när jag blir stor. Och det är inte så hemskt länge sedan, så det var under förra året en period. Så de erfarenheterna är också med mig in i mitt jobb som jag har nu då. Och jag har jobbat på Curanova sedan i höstas. Och just nu så känner jag att jag gör ganska mycket av det som jag tycker är roligt. Och trivs med det jobbet som jag har. Och jag var ju kalasglad när jag fick möjligheten att börja jobba här. Kände att jag fick göra saker som jag tycker är roligt, som jag inbillar mig att jag är bra på och jag får göra det tillsammans med människor som jag trivs med. Och det är mina kollegor på Curanova då, typ Anna. Som sagt, idag ska vi prata om motivation. Och det där är ju ett ämne som ni säkert har lyssnat på i många olika sammanhang, vad det handlar om. Vi ska också prata om engagemang, om det finns någon skillnad mellan motivation och engagemang. Och i så fall ska vi försöka reda ut lite vad de här begreppen är. Tänker jag. Som sagt, utifrån ett motivationsperspektiv och när vi pratar om engagemang. Så tänker jag tänker så här att om vi kan göra mer utav det, om vi upplever att vi gör mer utav det som vi vill, snarare än att vi upplever att vi måste göra någonting, så kommer vi att må bättre. Och mår vi bättre så presterar vi bättre och vi blir liksom hållbara över tid. Så att när vi pratar motivation i Curanova och vi pratar om stöd och matchning, så tänker vi ju liksom att det finns en drivkraft i, liksom, i sökandet efter något meningsfullt så att säga.
Och kan man tydliggöra det här på ett bra sätt så tror jag att man frigör en kraft som man faktiskt behöver när man är jobbsökande. Man behöver det i alla sammanhang. Men just nu så pratar vi ju om att söka jobb. Så våran förhoppning är ju att man upplever att man gör det här för att man vill, snarare än för att man måste. Inte för att Arbetsförmedlingen säger att du måste söka jobb, utan för att man på riktigt vill hitta ett jobb som man tycker är viktigt, betydelsefullt och så vidare. Och att man får göra saker som man tycker om att göra. Och varför ska vi prata om motivation och engagemang då? Jo, jag tror att det är så här. Den här bilden gillar jag jättemycket. För det ger liksom en överblick på vad det här handlar om. Man kan prata om den här utifrån nästan vilket ämne som helst. För att ska vi nå någonstans och nå vårt mål så behöver vi liksom ha en medvetenhet kring vad vi gör. Och vi behöver förstå saker som vi ger oss in i. Så att har man bra koll på motivation och engagemang och förståelse för det, vad det är, så leder det till en medvetenhet. Att man förstår saker, man kan saker om det här, man är upplyst, man är medveten om. Man kan se saker som man inte ser när man är omedveten. Om man säger. Det är ungefär som om man tittar på en stjärnhimmel och så ser man egentligen bara en massa vita prickar uppe i skymmen. Men så kommer det någon att tala om för dig att ja, men ser du de där tre prickarna där? Ja, men de tre ser jag. Ja, men det är Orions bälte. Okej, det är ett stjärntecken, det är Orions bälte. Eller den där formationen där borta, det är Karlavagnen. Okej, det är Karlavagnen. Så ser man ju den. Och då är du medveten om att det är ett stjärntecken. Och nästa gång du tittar upp på himlen så kommer du ju se den. För att du är medveten om att det där är ett stjärntecken. Så att det du blir medveten om, det är väldigt svårt att bli omedveten om igen. Ja, om man inte är väldigt, väldigt glömsk då. Men så att den här medvetenheten gör ju att man blir upplyst om vad saker och ting är. Och utifrån den medvetenheten så får man ju en självinsikt. Du kan fundera på själv, vad tycker jag om det här? Vad tycker jag om motivation och engagemang? Hur förhåller jag mig till det? Vad har jag för föreställning om vad motivation är för någonting? Vad tycker jag om det? Vad har jag för känslor för det? Man kanske behöver ändra sin åsikt om... Ja, man kan ju omvärdera sina åsikter i alla fall om man får lära sig saker och ting. Och utifrån det, den självinsikten, när man reflekterat över det här, så kan man ju börja göra en förändring. Då ser man, okej, då behöver jag ju göra det här, eller jag behöver sluta göra det här, eller jag behöver ju träna på det här, eller jag behöver ju sätta upp en strategi för att ta mig vidare till mitt mål då. Och det här målet som vi ser här borta, bortom den här kringliga och krokiga vägen, det är ju viktigt om den bilden, målbilden eller målet är ganska tydligt, eller väldigt tydligt, för att då blir det ju enklare att röra sig i rätt riktning om man säger så. Och jag tycker ju att man ska försöka brodera ut den här målbilden så att den blir viktig, att det betyder någonting att ta sig dit, att det känns meningsfullt. Och jag tror att om ni lyssnar på människor som pratar om motivation så pratar man ofta om varför. Att ta reda på varför är det här målet viktigt för mig. För ju tydligare det här varföret blir, desto enklare blir det att ta reda på vad behöver jag göra för att ta mig dit. Så att, ett tips är ju att börja med det här varför då. När det handlar om att kunna bli motiverad till att göra någonting. Och om man tar ett exempel för att ni ska förstå. Jobbsökandet har ni koll på. Men för att belysa det så kan man ju ta. Jag skadade mitt knä så att jag förstörde det. Korsband och menisk och grejer. Ledband var trasigt. Och då fick jag ju reda på att man skulle gå till en sjukgymnastik och börja träna göra rehab. Det var inte aktuellt med en, eller ja, man kunde göra en operation men det blev sjukgymnastik. Och när jag förstod
vad som var problemet med mitt knä och jag blev medveten om problematiken, vad som var skadat och vad det innebär och vad man behöver göra, varför det är viktigt med rehab och sjukgymnastik, så fick jag en självinsikt att okej, det är det här jag behöver göra. Behöver jag ju träna på de här sakerna. Och sen så på något vis så fick man ju göra en strategi för att ta sig tillbaka då. Och själva sjukgymnastiken och rehaben var ju inte svinkula aktiviteter i sig. Så att det var inte så att man blir asmotiverad av att gå och träna sjukgymnastik eller göra rehabövningar hemma på kvällen. Men däremot så var ju målet varför jag gjorde det här mycket, mycket viktigare. Så att för mig så var ju hela grejen att okej, jag vill ha ett friskt knä. Jag vill kunna åka skidor när jag är på en skidsemester. Jag vill kunna motionera, jag vill kunna börja springa igen och göra saker. Så att då blir ju liksom drivkraften i ja, men varför är det här viktigt. Det blir ju att jag vill ha ett friskt knä såklart. Så att då blir ju det enklare att göra de här sakerna som man måste göra när målet är viktigt. Jag hoppas att ni förstår liknelsen. Och det gör väl kanske då att det här är frågeställningar som vi behöver ställa oss. Vad är viktigt för mig? Vad är det jag vill? Var någonstans hittar jag mitt engagemang eller mitt driv så att säga? Och vad behöver jag göra nu? Och det är väl sånt som vi försöker väcka upp här tillsammans med er då ur ett jobbsökarperspektiv. Vad är det som är viktigt för mig med mitt nya jobb? Varför är det viktigt för mig att ha ett nytt jobb? Och vad är det jag vill göra? Vad är det jag tycker om att göra? Vad är jag duktig på? Och hur vill jag att mitt nya jobb ska se ut? Och vad är det någonstans som jag känner ett engagemang? Och sen då, vad behöver jag göra nu utifrån det? Så det här är ju frågeställningar som jag tror att det är lite käckt om vi har koll på. Och om man ska, om vi börjar med att prata om vad motivation är och vad engagemang är, så är ju liksom definitionen av motivation. Motivation kan ju vara jättemycket och det är ju ett av de allra bredaste ämnena vi kan ha. Men om vi liksom börjar tratta ner det och titta på vad det verkligen är, så är motivation den drivkraft som initierar ett beteende. Det ger riktning och energi och intensitet till våra ansträngningar. Okej, vad betyder det då? Jo, men det betyder att motivation är ju orsaken till att vi gör någonting överhuvudtaget. Oavsett vad vi gör så är man motiverad att göra det. Oavsett om det är någonting som är bra eller dåligt eller kul eller tråkigt, så gör vi det för att vi på något vis har valt eller har en anledning att göra det. Så motivation kan ju vara i princip vad som helst. Så det är ju liksom det som initierar ett beteende, att vi väljer att göra någonting. Och på något vis så är ju det en riktning. Jag väljer att sitta här och titta på Curunova TV. Eller jag väljer att sitta och titta på ett Netflix-avsnitt av Blå linjen. Det kanske inte är Netflix, det är ju SVT. Men man kan ju välja att göra om man vill. Man kanske går ut i solen då och sola sig. Men på något vis så ger det ju en riktning om vad vi väljer att göra då. Bra eller dåligt. Men det är ju också hur mycket energi som jag stoppar in i det här. Hur intensivt gör jag det här? Gör jag det lite halvhjärtat eller gör jag det med full insats så att säga? Man kan ju göra det här på ettans växel eller på tvåan, trean eller fyrans växel kan man säga. Så att det är ju också en indikation på liksom hur mycket kraft vi investerar i det som vi väljer att göra då. Och såklart hur länge som jag håller på med det här. Är jag uthållig och gör det här länge, är jag väldigt motiverad, så gör jag ju det ganska länge. Och jag ger inte upp oavsett om det blir jobbigt eller svårt eller tufft så att säga. Så att motivation är
både det vi gör, men hur mycket vi gör det och hur länge vi orkar hålla på med det, även om det är tufft då. Så det är själva definitionen utav motivation. Engagemang däremot kan man ju tänka att det är ungefär samma sak, men engagemang skulle jag vilja säga att är någonting annat, för att vara motiverad eller att vara engagerad är inte för mig samma sak. Engagerad är man när man på något vis har en känslomässig koppling till det man gör, att man gör det mer för att man verkligen vill det och för att man tycker att det är roligt och att det är någonting lustfyllt eller liksom det skapar ett värde för mig personligen. Så jag tror att alla kan känna igen engagerade människor och då är det ju någonting som de på något vis väljer att göra frivilligt av egen fri vilja, av kraft, och de är liksom engagerad och har en känslomässig koppling till det som man faktiskt väljer att göra. Och då kanske man gör det lite mer, lite på ett annat sätt än om man bara känner att, ja, att man var lite motiverad eller valde att göra någonting. Så att, jag tänker att vi ska titta lite närmare på vad kanske engagemanget har för betydelse för motivationen. Och en sak som är, jag tycker är viktigt när man pratar om motivation, för det finns ju en massa olika motivationsteorier så där, men en sak som är viktig när man pratar om liksom den här inre motivationen, som man säger är starkare, att den kommer inifrån oss själva, som har med ett engagemang att göra, då finns det tre stycken grundläggande behov som vi människor har för att den här motivationen på något vis ska bli hållbar och fungera över sikt, för att man ska inte tröttna på samma sätt, att man ska att den ska vara lite mer varaktig kan man säga. Och då finns det tre saker som vi människor har ett behov av. Och den första där är självbestämmande. Vi tycker om att vi själva kan välja vad vi vill göra. Vi brukar inte bli jättemotiverade utav att andra människor kontrollerar oss eller talar om vad vi ska göra. Det är klart att man kan göra det en kort stund, men motivationen och engagemanget räcker betydligt längre om vi själva kan påverka vår situation och att vi känner att vi har kontroll och att vi gör det för vår egen skull. Så att den här självbestämmande delen i av motivationen hos oss är jätteviktig. Och det handlar ju liksom att man faktiskt själv också tar tag i sin situation och gör det som man vill, så att säga. Att man bestämmer sig själv för att det här vill jag göra och att det här har jag möjlighet att påverka. Då kommer det här vara betydligt mer hållbart och mer uthålligt kan man säga. Den andra delen här är ju att vi har ett starkt behov av att känna oss kompetenta eller duktiga. Att vi liksom kontinuerligt får ett kvitto på att det som vi gör går framåt. Att vi lyckas utföra saker och ting. Att vi får göra saker som vi är bra på. Att vi lär oss saker. Så vi mår bra av att känna att vi är duktiga på någonting. Och kan man få göra det så kommer vi också bli betydligt mer motiverade över tid om vi känner att vi är bra på någonting, att vi lyckas, att vi får liksom feedback på att vi tar oss framåt. Och det här kan man också påverka själv såklart, att man på något vis fortsätter att lära sig. Ni som sitter här lär er ju någonting om motivation idag. Och hänger ni kvar i eftermiddag så kommer ni få lära er en massa om jobbsökarprocessen när Alicia ska prata om jobbsökarguiden.
Och det är ju ett sätt att lära sig nya saker, och det mår vi bra utav, att ständigt försöka lära oss nya saker och utvecklas. En tredje del som också är otroligt viktig för oss, det är ju att vi känner en tillhörighet eller en samhörighet, att vi har meningsfulla relationer, att vi har vänner, bekanta, familj, grannar, trevliga coacher på Curanova. Man kan hänga på Curanova TV, det är ju ett sammanhang att vara i, och det är väl en sak som vi känner att vi gör för att man ska känna att man är i ett sammanhang, inte bara ett program bara för att AF har tyckt det, utan att man på något vis känner en liten gemenskap här tillsammans med oss på Curanova då. Så att vi har ett starkt behov av att tillhöra ett sammanhang som är meningsfullt för oss. Och jag tror att för mig var det i alla fall så när jag var arbetssökande eller arbetslös, att först så kanske man hade en känsla av att man drog sig tillbaka lite och blev lite passiv och insluten. Inte bara, man kunde skylla på pandemin, det var ju asbra. Men det går ju att hålla kontakt med andra människor på andra sätt. Och jag tror att jag mådde bättre när jag ansträngde mig att hålla kontakten med mina kompisar och min familj och så vidare. Så att det där är också någonting som man kan påverka själv och göra. Att man inte liksom backar undan, utan att man fortsätter ta och håller kontakten, och att man kanske till och med söker upp nya kontakter och så vidare i nya sammanhang. För att vi har ett starkt behov av det. Det där med tillsammanskap gillar jag, för jag tror att själv är bästa dräng kanske inte stämmer alltid. Så de här tre sakerna, när de är på plats, då tenderar vi att bli mer motiverade, att det blir mer hållbart över tid, att vi har en större uthållighet i det vi bestämmer oss för att göra. Så att de här tre sakerna ska vi försöka ge näring åt så ofta som vi någonsin kan. Och det här hänger ju ihop med det här som jag pratade om innan, den här känslan av att jag vill göra någonting snarare än att jag känner mig tvingad, kontrollerad eller att det är någonting som jag måste. Och den här känslan utav vill, den kommer när jag känner mig kompetent, jag får göra saker som jag är duktig på, när jag känner att jag tillhör ett sammanhang, får göra det med, tillsammans med människor som jag tycker om, att jag har relationer med människor som betyder någonting för mig, och också att jag själv då bestämmer och kan påverka det här i så stor utsträckning som det någonsin bara går. Det här ger en stark känsla utav att jag är motiverad, och är jag det, då kommer jag också prestera eller börja göra saker som är bra för mig och som tar mig närmare det som jag, mitt mål, det som jag verkligen vill uppnå då. Oavsett om det handlar om att jag ska börja träna, söka jobb eller något annat, så om de här tre sakerna finns på plats så kommer jag känna mig en betydligt större känsla av att det här vill jag, det här gör jag för min egen skull snarare än att jag gör det för att någon annan typ talar om att det här bör göra eller tvinga mig till att göra det. Så att det är väl ungefär där någonstans som vi önskar att vi kan få befinna oss, i den här känslan av att det här vill jag snarare än att jag måste. Just det. Man pratar ju ofta om positiv psykologi och vad det är för något. Och har man den här känslan av att jag vill någonting, då finns det på något vis fyra tydliga tillstånd som vi kan känna oss som främjar ansträngning. Alltså att vi känner oss engagerade, och det är de här fyra. Hoppfullhet, att vi känner oss hoppfulla. Att vi ser vårt
mål tydligt och vi tror på att det som vi gör tar oss närmre. Och ur ett jobbsökars perspektiv så handlar det också då om när vi pratar om det här med vem är du och vad vill du och vad kan du och man gör en plan för detta och en strategi och vi har en massa aktiviteter som man kan göra. Om man på något vis har kartlagt vad man faktiskt vill, vad målet är, vilken typ av jobb eller vilka studier man vill nå till och vi ser att det finns saker som jag kan göra för att ta mig dit, då känner vi oss hoppfulla och det är väldigt bra. Den andra där, självsäkerhet, det är ju liksom på något vis våran tro på att det vi tar oss an kommer att lyckas och att vi kommer klara det här. Även om det är en utmaning så känner vi att vi har en tro på det vi gör. Och det är ju ganska starkt kopplat till ja, men i grund och botten självkänsla, men också självtillit och självförtroende. Och de där sakerna hänger ihop även om de skiljer sig åt. Så att i grund och botten så finns det ju liksom en självkänsla, någon form av hur jag tänker att jag är värdefull eller mitt värde på mig själv. Och nästa nivå blir ju typ självtillit, att jag litar på det här värdet som jag har och att jag tror att jag duger trots att jag har vissa buggar eller jag litar på att jag har styrkor som kommer ta mig framåt och att det är okej. Sen i sista delen där då, den här självförtroendet är väl kopplat mer till saker som jag faktiskt gör. Saker att klara av, att jag kan utföra saker och ting på ett bra sätt på något vis. Men allt det där mår vi bra om vi upplever en ganska hög grad av självsäkerhet. Så att den där behöver man också vattna ganska rejält. Sen behöver vi vara optimistiska. Vi måste på något vis förvänta oss att det här kommer fungera. Och att vi tror på att det som vi gör går att påverka. Och att det tar oss i rätt riktning för att nå målet. Eller komma till något form av resultat. Den tredje är, eller fjärde, har ju med motståndskraft att göra att även om vi går på en nit eller får ett nej på en jobbansökan så klarar vi av att ta det och fortsätta jobba framåt och kanske till och med lära oss någonting utav det. Så att nästa gång jag gör det här så ska jag göra det på ett bättre sätt. Så att de här fyra tillstånden är absolut saker och ting som man kan vattna för att på något vis främja ansträngningen och som lite ligger i grunden av ett engagemang. Och om man ska titta på skillnaden mellan vill och måste så hävdar man ju att vi vill nå den här känslan av att jag vill. För att då anstränger vi oss mer och vi är uthålligare och vi gör saker och ting på ett mer kvalitativt sätt. Eller vi liksom mer inlevelse och så vidare. Och om ni tänker den här grafen då så är ju på något vis den pilen som går rakt uppåt. Det är ju någon form av prestationsnivå. Och den här vågrätta linjen, den är tid. Så att om vi är utifrån ett ansträngningsperspektiv här då. Bara anstränga oss så mycket som vi måste för att liksom komma undan med heden i behåll. Eller vi gör det vi måste för att Arbetsförmedlingen säger så. Så kanske det följer den här röda linjen. Då når man någon form av måste-nivå. Att ja, men jag gör det här så har jag gjort good enough. Men om man ska prata om att man vill nå lite extra eller göra lite mer eller det som karaktäriserar en engagerad människa i olika sammanhang, om det är en lärare, en fotbollstränare eller en jobbcoach eller en jobbsökande så vill vi ju nå den här villnivån när vi känner att vi gör det här lilla extra för att vi själva tycker att det är
roligt eller att det känns meningsfullt eller jag känner att det är utvecklande, att det ger mig själv ett värde på något vis. Så skillnaden mellan måste-nivån och vill-nivån är ju liksom någon form av frivillig ansträngning. Och när jag gör det på en vill-nivå, om man säger så, då kommer de här känslorna som hoppfull, säker, självsäker, motståndskraftig och optimistisk. Det är de här fyra känslorna kan man säga som karaktäriserar eller är igen som en engagerad person kan känna sig igen på. Så engagemang är våran frivilliga ansträngning. Att vi gör någonting för att vi vill, snarare än för att vi känner att vi är kontrollerade eller att vi måste. Den här kanske ni känner igen. Vi använder ofta den i vårt arbete som coacher eller matchare när vi pratar med arbetssökande. Ni har säkert hört talas om det här med nuläge. Hur ser det ut nu? Hur är mitt läge nu? Och att man har på något vis ett önskat läge. Och då är ju oftast det här önskade läget ett jobb eller att man ska börja studera till någonting. Och vägen däremellan är ju den som vi ska försöka jobba med så att säga. Att vi ska ta oss framåt. Och jag tycker den här är bra. För den på något vis tydliggör att vi har möjligheter och vi har några hinder på vägen. De här hinderna, de är ganska viktiga att försöka lyfta upp till ytan och titta på om det är någonting som man kan ifrågasätta, om det är någonting som har med mina förutfattade meningar eller attityder till någonting att nej men jag trivs inte att jobba på ett lager för det verkar jättetråkigt att köra en truck. Det har jag hört att det är inte kul eller liksom att sitta och administrera ensam på ett kontor, det verkar ju inte vara min grej. Och då kan man ju ifrågasätta om det är så på riktigt eller om det bara är liksom en föreställning eller en vanföreställning som jag har. Kanske man behöver ta upp och titta på dem och ifrågasätta dem. Eller så är det verkliga hinder som man kanske behöver hantera på ett annat sätt för att ta sig vidare. Man kanske inte har rätt utbildning, men hur kan jag göra då? Kan jag hålla på med självstudie och lära mig saker på egen hand eller behöver gå en kurs? Eller vad är det för hinder som jag har på vägen för att ta mig till mitt önskade läge? Så att de där hindren kan vara rätt checka att lyfta upp till ytan, syna dem och se om det är någonting som är på riktigt eller om det är någonting som man behöver hantera och ta sig förbi. Sen har vi ju såklart en massa resurser eller möjligheter som talar för att det här kommer gå vägen. Och de är också jätteviktiga att titta på. Det här är ofta saker som era egna starka sidor eller de styrkor man har eller de kompetenser man har samlat på sig på vägen. Eller saker som talar för att det här kommer gå bra, det här kommer ta mig vidare. Sen de här A-et då, de här svarta pluttarna på vägen, det är ju att vi måste ju göra saker. Vi måste ju börja göra saker som tar oss i rätt riktning. Och då handlar det ju om att veta vad det är, att börja göra saker och titta på vad är det jag gör? Behöver jag göra annorlunda eller finns det något annat jag kan göra eller något jag kan börja göra eller... Jag gör ju helt fel saker. Det här måste jag ju sluta med. Det är ju jätteknasigt. Jag behöver på något vis ändra mitt beteende för att komma vidare. Så att själva det som är viktigt här är ju såklart att börja göra saker för att ta sig framåt. För det enda jag vet det är ju att gör man inget så händer det inget. Men börjar man göra saker och ting så börjar saker röra på sig och det öppnas möjligheter. Det är min erfarenhet i alla fall och så som jag tänker kring den här modellen som jag tycker är ganska bra. Yes. När man pratar om motivation så är det ju nästan omöjligt att inte prata om mål.
För det är så starkt förknippat med liksom var drivkraften ligger någonstans eller bör ligga någonstans. Så att prata om mål känns alltid relevant i samband med att man pratar om engagemang eller motivation. Och utifrån ett nuläge och ett önskat läge så blir ju liksom det önskade läget målet. Men på vägen där så brukar man alltid prata om delmål. Man kan ha en massa olika mål. Jag säkert känner igen de här korta mål på kort sikt. Man har långsiktiga mål på lite längre sikt. Man har aktivitetsmål, saker som man bör göra, eller processmål, saker och ting som pågår över tid, eller ett resultatmål, någonting som man har uppnått som man kan checka av och så vidare. Alla de här sakerna i mitten är ju på något vis delmål. Jag tycker att det är mycket roligare för det godare på något vis. Så jag använder mellanmål och jag har trattat ner dem till två typer av mål. Och jag tycker för enkelhetens skull så räcker det att ha två typer av mål. Och de kan vara både kortsiktiga och långsiktiga såklart. Men på något vis för att vi ska ta oss från där vi är idag till dit vi vill nästa vecka, nästa halvår eller om 3 år. Det spelar ingen roll, men det finns ändå saker och ting som vi behöver sätta upp som vi kan checka av att vi har nått. Och då handlar det om saker som vi behöver göra och det handlar om saker och ting som vi behöver lära. Så att jag föreslår att ni blir duktiga på att sätta upp görmål och lärmål. Och det kan ju vara exempel på lärmål är ju saker och ting vi behöver lära oss för att kunna ta oss vidare. Om man inte vet vad ett CV är så kan man ju ta reda på det. Och det pratar vi om jättemycket. Jag tror de flesta vet vad det är. Men om man inte vet hur man gör ett CV så behöver man kanske lära sig det. Och förstå varför man ska ha det. Så då behöver jag lära mig vad ett CV är, vad det ska innehålla, hur strukturen ska se ut. Om det är bra eller dåligt att ha en bild med på CV:et eller ska jag ha blixtar, stjärnor och blommor eller på det här i olika checka färger eller ska jag bara ha det på ett annat sätt och varför och så vidare. Så att jag behöver ju lära mig saker omkring ansökningshandlingar, CV och brev. Så då kan man ha det som ett mål att man ska lära sig det. Sen kan man sätta upp görmål, att vi behöver göra någonting och det kan ju vara att man tar de här ansökningshandlingarna och skicka dem antingen till jobb som ligger ute på en annons så söker man dem. Eller om man skickar dem som intresseanmälningar eller spontanansökningar. Så, alltså saker som man behöver göra. Och det går ju, ansökningshandling är bara ett sak. Utan det kan ju handla om precis vad som helst. Men det är fortfarande så här att jag tycker att det är lite käckt att dela upp dem i saker som vi behöver lära oss. Och saker som vi faktiskt behöver göra. Och det här tycker jag ni ska ta upp med era coacher. Prata om det här. Vad gör vi på kort sikt och vad gör vi på lång sikt? För att runda av det här så känns det som att vi behöver snacka mindre och lite mer verkstad. Och det här är också saker som ni kan ta med er. Vad ska jag slipa på för att bli bättre? Vad behöver jag träna på? Vad behöver jag utveckla? Vad kan jag göra bättre än vad jag har gjort tidigare? Det här är saker som man tar med sig och pratar med sin coach om kanske. Saker och ting som jag inte ska fortsätta med som jag gjort tidigare men som är dåligt. Som inte är resultat eller som kanske till och med är destruktivt för att ta sig framåt. Det kanske leder mig helt åt fel håll. Om det nu är till Göteborg jag ska så är det ju bra att sluta cykla mot Köpenhamn. Till exempel så att på något vis ta reda på. Vad är det jag gör som jag inte ska göra längre som är att
saker som jag faktiskt inte gör och som jag behöver börja göra för att jag ska ta mig framåt i mitt jobbsökande kanske. Jag måste kanske ta modet till mig för att ringa upp möjliga företag som jag är intresserad av att jobba på eller som jag vet anställer, så att säga. Även om det känns knepigt eller utmanande eller något jag inte har gjort tidigare, så kanske det verkligen är det jag behöver göra. Och det kan man ju göra, och det blir betydligt enklare om målet är viktigt för mig och om jag stärker mig med att nej, men jag gör det här som känns lite jobbigt, men jag gör det för att det är så viktigt för mig att hitta ett jobb där jag verkligen kan trivas och jag vill verkligen jobba på det här stället. Eller vad det nu är då. Men där någonstans så tror jag att vi kan börja titta på de här frågeställningarna och fundera på vad ska jag göra till nästa gång. Vad ska jag bli bättre på? Vad ska jag sluta med? Och vad ska jag börja göra? Yes, det var ungefär det som jag kände att jag ville prata mer om idag. Så att jag öppnar upp för dig, Anna, om det finns några frågor som du har hunnit snappa upp. Ja, tack så mycket, Kalle. Det är inte så mycket frågor om just motivation och engagemang, utan det handlar mer om att det ser lite annorlunda ut på Curunova TV idag. Tills någon har skrivit någonting här så får man gärna klicka på den där ställen fråga, frågor och svar. Och så får ni gärna ställa era frågor, så lyfter vi upp dem med Kalle. Ja, det är ju helt rätt. Det är ju någon som har varit uppmärksam här och det ser faktiskt lite annorlunda ut idag. Vi har lite andra färger och det är kanske ett litet annat format. Och det är ju helt rätt för att vi testar ett nytt program som vi använder i jobbpodden. Och där hackade du bort lite, Kalle. Ska se om du kommer tillbaka. Försvann jag? Ja, du försvann lite där i någon sekund bara. Men okay. Precis, det är mer frågor om det här sändningen. Så ska vi ta det, eller vad vill du köra, Kalle? Nej, men det är helt rätt. Vi använder ett nytt verktyg i Curunova TV idag. Vi använder det i jobbpodden annars, ni som har tittat på det. Och vi har haft det någon gång i Curunova TV också. Så det är helt rätt. Sen har vi haft lite nya färger. En ny typ av presentation. Och det är väl också ett sätt för att uppdatera oss lite. Vi får se vad det blir i slutändan. Men idag ser det ut så här. I eftermiddag kommer det se ut som vanligt kanske. Ni känner igen, ni som har sett del 1 av jobbsökarguiden och vill se del 2 i eftermiddag kommer ju känna igen er igen. Men känner ni att ni har fått lyssna till det här och känner er nöjda med det, så tackar jag för mig, och är det inga frågor så bryter vi och så kör vi vidare. Och så får jag önska er en fortsatt trevlig dag, och så kanske vi ses längre fram. Jag kanske dyker upp igen, vem vet.